Välkommen igen, det här är Nick Agriem. Eh, jag ska gå igenom problemlösning med ekvationer. Om du vill hänga med så sidan 158. Okej okay. Problemlösning är, Om du har inte sett uh, min genomgång om prata, med alge äh, prata algebra. Inte prata med algebra. Prata algebra där jag gick igenom vilka ord som förknippas till olika räknesätt. Eh, oh. Om du vill kolla på den så det är det bra. Men eh, några repeterar jag där. Jag ska bara berätta om nyckelorden och sånt. När man ska göra med problemlösning det viktigaste är att man fattar själva uppgiften. Fattar man inte uppgiften så det kan man inte lösa. Eh, hur man fattar det, då läser man det. Om man första gången man har inte fattat så läser det en gång till tredje, fjärde, femte tills du verkligen har fattat det. Eh, många elever har inte det tålamodet så jag sa att jag har läst den tusen gånger men det är inte sant. Men ja, så är det. Som, vi, som jag säger nu, det bästa är att ni läser det många gånger och sen kan ni Eh, lö, lösa uppgiften. Gör ni inte det så det går inte. inte. Okay. Vi ska prova. Okay. Här är det, exempel från en bok. Så det är. Axel, Bertil och David har vunnit 8000 kronor på tips. Vincent ska delas så att Bertil får dubbelt så mycket. Titta här Dubbelt så mycket som Axel och David får 1000 kronor mer än. Finns ordet mer än där. Så vi har Axel och vi har Bertil och vi har David. Okej. Okay? Så ni får, När man löser uppgiften så eh, man får anta eh, X då eller Y eller A, det är upp till dig vad du än vill. Men oftast så använder vi X. Och den som vi inte vet det är den som vi ska göra till X. Så vi ska titta här. Axel, Bertil och David det vet vi vad det är. David. Dav, uh, David är ju tusen kronor mer än Axel och sen Bertil är det dubbelt så mycket som Axel. Så det betyder Axel vet vi inte. Hur mycket kostar kommer han att få. Men Bertil det är dubbelt så mycket som Axel och David är det 1000 kronor mer än Axel. Och tillsammans är det ju 8000. Vi har fyra x adderat med 1000. Och det är jätteenkelt sen när man har gjort ekvationen. Därför att, att lösa ekvationen är det inte svårt. Okay. Så om vi sätter det här med tusen. med tusen så har vi noll där, vi har fyra x lika med sju tusen. Då där vi med fyra, där med fyra så har vi x är lika med det är ju ett och sen det är tre. Då har vi 28, 7 och den är två 1750 kronor. Och Då ser vi att X är axel, så axel kommer att få 1750 kronor. Ni kan testa naturligtvis om det blir 8000, här är det 005 3500 och här är det 2000 250, så har vi 4, 4 och 5, 5 och Ja, det blir rätt. Nästa, Ida och Linus ska dela 9000 kronor, så att Ida får 25% mer än Linus. Så vi har Ida och vi har Linus. Linus det vet vi inte så skriver vi X men I, det vet vi. Hon får 25% mer än Linus. Så blir det, om vi säger att det är 100% för Linus. Så det måste vara 1,25x. 25%, alltså 125. Okay? Det här är X är en hel. Alltså 1X det betyder 100X också. Procent då när vi pratar om procent. I decimal är 1,0X. Så det är det. Ju. Så vi har och i det är ju 125%. Okay. Mm. Då har vi tillsammans är det 9000. Det är 2,25. X. Dividerar vi båda lönen 2,25 2,25 så är jag x är lika med Var är min miniräknare? 9000 där med 2,25. Uh, 2,25 Det är ja, 4000 kronor. Så Linus kommer att få 4000 Och Ida kommer att få 5000 kronor. Varför 2,25 2 tillsammans den här? Kanske det är en fråga som du undrar. Därför att som jag har sagt innan det här är ju 1x. Så 1x plus 1,25x är 2,25x. Mm. Enligt testamentet ska en summa pengar fördelas på annet. Beatrice och Silla. Okej, okay, Silla. Anette ska få dubbelt så mycket som Silla och Beatrice ska få 4000 kronor mer än Silla. Så det vet vi inte hur mycket får Silla. Så Silla som var X då och Annette ska få dubbelt så mycket som Silla. och Beatrice är det 4000 mer än där dubbelt så mycket mer än 4000 då 4000 mer än. Jag ska titta på B då, ni får göra A 16 000, där ingår i er uppgift egentligen, jag tog bara därifrån. Tillsammans ska vara 30 000 Kommer runt för, och vi har 4x adderat med 4000. Om vi subtraherar båda led med 4000 Nej, subtrahera inte dividera. Då har jag, den här är 0. så 4x är lika med 26000. Dividera med 4, vi med 4. så har vi X är lika med 24 är ju 6 1500 Så hur mycket var och en fylla för 6500 kronor eh, Alice eller Anette för 13000 och eh, Beatrice blir Men Jag skulle räkna om det är rätt. Jo, det är 30 000. Här, lilla är Ida, hennes mamma och hennes mormor är 100 år tillsammans. Det finns ord tillsammans där. Mormor är dubbelt så mycket, dubbelt så gammal som Idas mamma. Och Idas mamma var 28 år när lilla Ida föddes. Hur gammal är mormor? Så vi har Ida Mamma Och vi har mormor Mamma Okej okay? Och den som vi inte vet är ju Idas. Det vet vi inte. Hur gammal är hon nu? Vi säger X och Ida var, eller mamma var 28 när hon föddes. Så om Ida är X gammal måste det måste vara 28 år äldre än Ida. Och sen mormor är dubbelt så mycket som mamma. Så mamman är, mormor är 2 multiplicerat med X är därmed 28. Så är det. Okay. Så är det 2 X är därmed 50 6 och tillsammans de ska vara 100 år. Så vi har 1, 2, 4 X igen då. Och därmed 14 84 Jag okay, iscepterar med 84. Subterar med 84 så har vi 4 X är lika med eh, 16 så 4 dividerat med 4 dividerat med 4 så X är lika med 4 år. Så Ida är 4 år. Mamman är 32 år. Och mormor är ju 64 år. Eh, Två gånger 8 plus 5, 56 64. 60, 6 plus 4, nej 60, 90, 6 plus 4, 100 år. Ja, oh, det var det. Okej. Okay. Problemlösning är väldigt, väldigt svårt för några men träna du så att du får lära dig mer. Särskilt prata algebra, det är jätteviktigt att träna där också. Och vi ses till nästa genomgång. Ja, just det, sidan 158 till 168.